Hur kör du fram? Sen en, två, och tre, och fyra. Kör! Oh, wow, vilken... Vi jobbade med programmering, eller tog in det i barngruppen. Dels för att det är ju framtida jobb. Många av våra barn kommer möta det i framtiden. Vi kommer få nya mål i vår läroplan. Där det kommer trycka kanske ännu mer på den tekniska delen. Men också att det har gett, eller att få en förståelse för det som finns runt omkring oss. Som när vi pratar om vad robotar och programmering är med barnen och ett barn säger att efter en, sitter och tänker en liten stund och kommer på att nej, men robotgräsklippare, det är också en robot. Och det ledde till att en diskussion där de kom på att diskmaskinen är programmerad, dammsugare och så vidare. Det är så mycket runt omkring oss som vi inte alltid tänker på som har med programmering att göra. Och att barnen få med sig en förståelse kring de här delarna. Vi började analogt för att vi ville att barnet skulle få en djupare förståelse för vad programmering handlar om. Och att i det analoga så såg vi också att barnen började samarbeta på ett annat sätt. De tillfällena i början när vi använde iPaden så blev det också mycket mer konflikter. Men i den analoga så kom fokus från tekniken till något helt annat, att hjälpa varandra istället. Och vi såg också att barnen lekte mycket analog programmering ute på gården där de använde gatuplattorna till att ta sig från en plats till en annan. Och de programmerade bland annat oss pedagoger upp för trappan till avdelningen och så vidare. Vi har ju också sett att fokus flyttade från själva tekniken till att bli något helt annat och att barnen började samarbeta och att de hade glädje av varandra och att de delgav varandra kunskaper. Och tillit har varit ett ord som har varit ganska stort kring det här med analog programmering. Där att man vågar släppa på kontrollen och låta någon annan styra över hur jag ska ta mig från en plats till en annan. Det har varit mycket glädje. Tålamodskrävande. Barnen själva började prata om att vi måste ha tålamod. Vi pratade om att göra tillsammans. Där barnen själva använder de orden också, att vi gör tillsammans. Och det har varit våran stora syfte med det här är också att det ska vara glädje och gemenskap. För vi vill skapa en bra sammanhållning i aktiviteten som de gör.